Vi ska börja med en händelse som inträffade tidigt på morgonen den 3 september 2019 i Edsbyn. Du är hemma i ditt hus och du hör ett av dina 6 barn ropa från nedervåningen. Ja, det var ju skräck och ja, en röst jag aldrig hört på mina barn förut. Förstod ju på en gång att det är allvar. Han skrek ju att det brann i tv-rummet. Och ja, var desperat efter hjälp. Mm. Och du gör då intuitivt så bestämmer du för att rädda dina barn. Alltså jag hör ju direkt att ja, men den här mamma-instinkten kommer ju på en gång. Så att jag flyger upp i sängen. 2 av sönerna hade ju hunnit ner före mig. Var väldigt tidig upp den morgon. Så att det var ju de som möttes av elden först. Och jag flyger upp i sängen jag är iklädd ett par trosor. Och det blir ju, min kropp blir ju mitt skydd. Eller mot för barnen liksom. Mm. Det är ju... Du räddar dem och samtidigt så får du väldigt allvarliga skador. Man brukar tala i procent. Hur många procent fick du över kroppen? 93%. Och det är oerhört mycket och allvarligt. Ja. Ja. Det här har också skapat R som är titeln också på din bok. Mm. En bok som heter Ärren bär jag med stolthet. Ja. Och det handlar ju om den här branden och livet framförallt efteråt. Och du har skrivit den tillsammans med Frida Funemyr. Mm. Men det som händer här är ju någonting som du inte ens reflekterar. Och du ska rädda barnen. Det är 6 barn som är från, vilka åldrar är de? Ja, de var allt ifrån 1 år till 11 år. Ja, och det blev naturligtvis det viktigaste. Ja, det är ju mitt allt. Ja. Kommer du ihåg sen vad som hände med dig? Ja, jag kommer ihåg att när jag är nere med de 2 sönerna så slänger jag mig. Det blir som en explosion ner på nedvåningen när jag öppnar ytterdörren. Då kommer ju syret in till elden. Och det blir ju en enorm explosion. Jag hör ju att tack vare att jag hör att det blir ett sug i hela huset. Så automatiskt så kastar jag mig över sönerna. Och när eldklotet kommer så då tar ju det över mig. Och de ligger ju under mig. Så de blir inte brännskadade? De får inte en endaste procent. En enda procent? Nej. Och du lyckas få ut alla barnen? Ja, jag tar och kastar ut dem ordagrant och stänger och låser dörren. Låser in mig själv i elden igen. Vänder mig om och då... Ja, det är ju... Det brinner överallt. Hela nedervåningen. Du kastar ut barnen. Vad gör du sen, sa du? Att du låser... Jag låser in mig själv i huset. Varför gjorde du det? För att jag hade 4 barn på övervåningen. Ja, som du inte hade fått ut. Ja, då hade ju de försvunnit. Och hur fick du ut dem? Jag går i elden. Det brinner i hela trappen. Och ja, det är ju en strid. Men jag tar mig upp genom elden och kan fortsätta.